vita buren som ska det till och bli bra där. Men det kan ju vara så att hästen kanske inte alltid har en bra dag. Det är inte heller alltid bra dag. Om jag vaknar med huvudvärk så kan det ju också svårt för mig att kanske göra riktigt komplicerade saker den dagen. Så det vi säger är att vi måste ha ett överförståelse, att vi måste ha ett förståelse för hur hästen får. Försök att han släpper till i manken, förstår vad jag menar? Försök placera hans hals lite lägre och så fram i näsan. Så jättebra, så fram i näsan. Dritt på lite med vaden fram. Tryck bara vänt fram till en jättebra klappa. Klappa, jättebra. Lite framåt igen, lite tillbaka igen, tillbaka. Ja, och så lite fram igen. Men det menar jag inte att man ska sitta och öva travövningar. Det är inte seriöst, det är bara seriöst. Här är jättebra. Så är det. Tänk på den sits, följ samma sitsen. Så, och så tillbaka igen. Bara sitt till. Och så fram igen, det ser jättebra. Och så fram, klappa. Så det här är väldigt känslighet. Försök vrida med vad. Så gör vi samma sak här igen. Ha tydliga ögon. Halvhand. Så.